Hej internet, vi är på väg till Pampas Marina och ska åka lite båt. På den båten ska vi världspremiära en av våra nya låtar. Jag tänkte inte säga vad den heter, så exklusivt är det här. Vi kommer premiära en låt som går under arbetsnamnet Make Babies. Den är så ny så den fortfarande har ett arbetsnamn. Fast jag skulle vilja ha att den har en lite mer sån här R&B, typ såhär Soul of a Woman. Ska det inte vara original? Ska byta titel eller? Ska det? Baby making. Det kallas som ett kortare ord, sex. Vi gör inte akustiska gig i många fall. Men just idag ska vi göra The Fix Boat Session. Och då får man ju bjuda till lite. Finstämt ska det bli. Välkommen till The Fix Boat Sessions. Nu ska vi köra en världspremiär för er. Det här är vår nya låt, Make Babies. 1, 2, 1, 2, 3, 4.